Ja, då ska vi gå vidare med föreläsningsserien om straffrättsliga påföljder. Och vi har kommit fram till det avsnitt som jag kallar för syftet med de straffrättsliga påföljderna. Där jag ska ta er igenom ett antal olika videofilmer här som handlar om just syftet. Och vi börjar som man bör med någon form av inledande presentation av vad är det vi kommer att lära oss. Vi kommer presenteras för en del nya eller kanske inte alls för er nya begrepp, men en del centrala begrepp i alla fall som ni kommer få jobba lite med att lära er att förstå och sätta in i rätt sammanhang. Det ska vi göra här i den här första inledningen och sen ska vi titta lite grann på hur har syftet med de straffrättsliga påföljderna utvecklats över tid i Sverige? Det vill säga, vad har vi haft för styrande syften bakom vår reglering av de straffrättsliga påföljderna? Vi har ju tidigare i denna föreläsnings- eller lektionsserie tittat på vilka de är, de olika straffrättsliga påföljderna. Vi har också tittat lite på vad finns det för juridik bakom valet av straffrättslig påföljd. Och någonstans så ska detta nu då landa i, ja men varför ser juridiken ut på det här sättet? Jo men det är ju för att de styrande politikerna bestämmer, det vill säga riksdagen beslutar om lagar. Lagarna baseras på riksdagsmännens uppfattning i saker som ju kommer ifrån samhällets syn på ett visst fenomen. Det är i alla fall så det tanken är att det ska fungera i en demokrati. Och då blir ju syftet väldigt viktigt, för att det är klart att om syftet är, om vi har en tanke om vad syftet är med straffrättsliga påföljder och det är inte alls detsamma som återspeglas i lagstiftningen, ja då kan vi kanske räkna med att lagstiftningen på sikt kommer att ändras så att den ligger lite mer i linje med det syfte som vi vill ha på något sätt. Ja, det var en liten inledning till inledningen det. Vi ska börja med begreppet retributivism. Det kommer från engelskans retribution. Ja, min engelska är lite sisådär, men det betyder i alla fall vedergällning, eller hämnd kan man också säga. Och vedergällning, ja, helt enkelt att om jag blir utsatt för ett brott så kanske jag känner en viss behov av att hämnas. Och då är det så här att jag får ju inte det. Jag får inte hämnas, jag får inte kräva vedergällning på egen hand, för då har vi liksom tagit lagen i egna händer och det är inte okej i ett rättssamhälle. Utan då är det så att då får jag vända mig till staten, för staten är ju de som kan utkräva den här lagliga hämnden, om vi nu ska prata om det. Det vill säga utöva någon form av bestraffning på gärningspersonen som har orsakat mig lidande på något sätt kanske. Och då är ju frågan, är det detta som är syftet med våra straffrättsliga påföljder? Att hämnas? Om vi ska komma lite grann till det längre fram. Men vi nöjer oss än så länge med att säga att det är ett utav de här syftena. Och vi kan säga då att förespråkar man att hämnd, samhällets behov av hämnd, individens behov av utkrävande av hämnd är det som ska vara vägledande för vilken påföljd man sen ska få. Då kan man tänkas tillhöra den här falangen som kallas då, eller den här ismen som kallas retributivismen. Grejen med det här synsättet på straffrättsliga påföljder är att straffet har inget egenvärde i sig. Alltså det vill säga att straffet har liksom framförallt inget framåtsyftande värde. Det har inte det vi brukar prata om, ett preventivt värde i sig. Det vill säga att tanken med straffet är inte att det ska förhindra att någon annan begår någon annan eller denna gärningspersonen begår ett brott igen. Utan tanken är bara att utkräva hämnd. Det vill säga, du har begått ett brott, du har gjort dig förtjänt av ett straff. Det är huvudtanken bakom retributivismens syn på straffrättsliga påföljder. Det är alltså en direkt reaktion på ett begånget brott. Vi pratar om någonting som heter vedergällningsprincipen. Och det är en princip som jag pratar om i mina juridikkurser. Då använder jag inte begreppet retributivism, utan det gör jag här i mina kriminologiundervisning. Men inom juridiken så pratar vi också om vedergällningsprincipen. Det vill säga att helt enkelt syftet med den straffrättsliga påföljden är att utkräva hämnd. Och det kan ju vara att samhället
känner ett behov av att utkräva hämnd. Det vill säga samhället känner på något sätt att det är inte okej att du har begått det här brottet. Nu ska vi hämnas. Men det kan ju också vara som jag pratade lite grann för en stund sedan här om att jag som enskilt brottsoffer såklart också kan känna behov av att utkräva hämnd på något sätt. Och då är det det som ska vara vägledande för vilken typ av rättspolitik vi ska ha, vilken typ av straffrättsliga påföljder som ska utdömas. Ja, då ligger vi nära den så kallade retributivismen. Instrumentalismen, det är då det helt motsatta synsättet egentligen på straffrättsliga påföljder. Där ser man straffet eller den straffrättsliga påföljden som ett instrument för att uppnå något annat högre syfte. Tänk er instrument, kanske, vi kan tänka oss faktiskt instrument som i musikinstrument, för det är det första ordet ni kanske tänker på när ni hör instrument. Alltså, syftet med att jag spelar på min gitarr, det är ju inte att jag tycker att det är så himla gött att känna gitarrens strängar på fingrarna. Det kanske jag också tycker, men syftet är någonstans att jag vill få ut en funktion av det. Jag vill få ut ljud ur min gitarr. Och då blir det instrumentet, är det som jag använder för att få ut det här vackra ljudet. Och samma sak kan vi då tänka om vi översätter det här till de straffrättsliga påföljderna. Om man ser straffet som ett instrument för att uppnå ett högre syfte på något sätt, då kan vi känna att vi kanske tillhör, vi ska inte kategorisera oss själva så kategoriskt, men vi lutar åt att ha ett sätt att se på straffrättsliga påföljder som ligger i linje med instrumentalismen. Så syftet är att på något sätt få en funktion utifrån straffet. Och den funktion man vill åt, det är att minska mängden brott i samhället. Det kan vara att man vill påverka den enskilda individen, den enskilda brottslingen, att inte begå nya brott. Det kan också vara att avskräcka allmänheten från att, nej men, eller liksom få dem att känna att blir det sådana konsekvenser om jag begår ett brott, ja då vill jag inte begå brott. Då är det liksom det framåtsyftande på något sätt syftet som är det viktiga, det vill säga ett preventivt syfte. Preventivt som ju kommer från prevention, ja, för att vi kan jämföra med engelskan igen, prevent, förhindra. Vi kan ju också tänka oss preventionsmedel. Alltså anledningen till att vi använder det är ju bland annat för att minska oönskade graviditeter, för att minska spridning av könssjukdomar och så vidare. Det vill säga att vi vill förhindra en oönskad graviditet. Vi vill förhindra spridandet av könssjukdomar. Därav ordet prevention. Och då kan vi ju, varför pratar jag om det här? Jo, men det är ju bara för att jag vill att ni ska lära er begreppet lite lättare såklart. Alltså, knyt upp begrepp kring någonting som ni känner till. Så prevention, preventativt syfte, preventivt syfte är helt enkelt att förhindra någonting. Och i det här fallet förhindra fortsatt brottslighet. Ja, så att hot om en påföljd, ett straff, det ska avskräcka från vidare brottslighet. Och då pratar vi om två olika typer av sådana här preventivt syfte. Det ena är det som kallas individualprevention och det pratar jag också om i mina juridikkurser. Och då använder jag inte den här benämningen instrumentalism, utan det gör jag här i min kriminologiundervisning. Men individualprevention, det är då ett sätt att se på straffet, de straffrättsliga påföljderna som ett instrument för att uppnå det högre syftet att minska brottsligheten i samhället. Och då är det riktat mot den enskilda brottslingen. Brottslingen ska avskräckas från att begå nya brott. Man påverkar moralen hos den enskilda brottslingen att känna att jag varken vill eller törs begå ett nytt brott för att det blir sådana konsekvenser för mig. Men också jätteviktigt här inom den individualpreventiva sättet att se på straffrättsliga påföljder, att vi faktiskt rehabiliterar den kriminella så att hen inte känner ett behov av att fortsätta begå brott. Eller så att hen blir frisk så att hen inte fortsätter begå brott på grund av till exempel psykisk sjukdom och så vidare.
Och rättspolitiskt, om vi tittar då på vilka läger inom politiken brukar gilla det här med individualprevention, så är det de som förespråkar lite mjukare påföljder. Där till exempel vård är en mjukare påföljd än straffet fängelse, till exempel. Så då kan man göra det lite lätt för sig och tänka att förespråkar man hårda straff, långa fängelsedomar och så vidare, ja men då kanske vi har mindre av det individualpreventiva synsättet och lite mer av det som kallas allmänprevention. Allmänprevention som handlar om att avskräcka allmänheten från att begå brott. Det vill säga, det är inte den enskilda brottslingen som döms som är huvudfokus för insatsen, utan det är hela allmänheten som vi vill avskräcka. Och då ska vi inte heller rikta in oss på den enskilda kriminella, utan vi ska rikta oss mot att få en så stor effekt på hela befolkningen som möjligt. Och då vill vi helt enkelt få folket att tycka att nej men det är inte lönt att begå brott, för att då kommer jag hamna i fängelse under lång tid, eller som det var förr i tiden i Sverige, att man kunde till exempel bli avrättad till och med innan vi hade avskaffat dödsstraffet. Torterad och så. Och då vill vi påverka den allmänna moralen hos allmänheten att nej, vi vill inte begå brott för att det är för läskigt, för då drabbas vi av en straffrättslig påföljd som vi inte gillar. Inte fokus här på att behandla den enskilda brottslingen, utan fokus på att avskräcka allmänheten. Och det är då rättspolitiskt typiskt sett de som då förespråkar lite hårdare påföljder. Hårdare tag inom rättsväsendet. Jag ska säga här nu när jag har gått igenom då begreppet retributivism och instrumentalism och de här olika delarna utav instrumentalismen, individualprevention och allmänprevention, att det är inte så här enkelt så att vi kan kategorisera in oss själva i jag är en förespråkare för allmänprevention. Ofta så har vi väl inslag av en hel del här. Man kan ju tycka liksom att brottslingar förtjänar ett straff som en hämnd, samtidigt som man tänker att ja, men den personen ska ju också vårdas och komma ut som en frisk människa som inte vill begå några brott. Vi kan samtidigt tycka att fängelsestraffen ska vara hårda för att visa för samhället att vi tolererar inte brottslighet. Samtidigt som ja, men vi vill väl att de ska ha det ganska okej ändå på fängelserna kanske, så att de ändå kan försöka bli bättre människor när de är där. Alltså det är okej att ha liksom olika, vi behöver inte kategorisera in oss själva. Och det är samma sak med våra politiker, det går inte att titta i ett valmanifest och säga att de här de står för individualprevention och de här de står för allmänprevention och de här för vedergällningsprincipen och så vidare. Utan så det är alldeles för enkelt. Men man kanske kan, det kan vara intressant att följa politiska utspel och fundera kring, men okej, just det här utspelet, vad bottnar det i för syfte? När de just nu pratar om hårdare tag, längre fängelsestraff, ja men då kan vi säga att just den debatten kanske är inriktad på allmän prevention, kanske. Eller om de säger, vi tycker att brottslingar förtjänar hårda straff för de har orsakat stort lidande. Ja, då kanske det är ett utspel som ja, tenderar att luta mot retributivistiska tankesättet om hämnd och så vidare. Men vi ska inte lura oss själva och tro att det finns ett politiskt parti som står för individualprevention och ett annat för allmänprevention och ett tredje för retributivismens hämnd, utan så enkelt är det liksom inte. Men vi kan leta efter, ja men vart åtpekade mest så. Det kan vara intressant. Kanske. Ja, det här var en lång introduktion till syftet med straffrättsliga påföljder och vi har tittat på lite nya begrepp och vi ska i de följande filmerna här nu titta på hur har då syftet utvecklats i Sverige under århundradena.